beklagar verkligen sorgen, Rött. Vi kommer alla att sakna honom. Ja, verkligen. Mm. Ja. Tack för din omtanke. Kväll, så att du behöver inte vänta på mig. Hej gumman, hej. Hur går det bra med packningen? Jo, det är väl strax färdig. Men förlåt att jag inte kunde hjälpa dig med packningen, men jag ska gottgöra dig. Kommer du ihåg den här middagen jag pratade om för ett par veckor sedan? Jag undrade om du hade lust att följa med. Nej, jag vet inte. Jag kanske bara drar ner på stämningen. Det känns så där faktiskt. Sluta, tänk inte så. De andra skulle inte alls ha något emot det. Middagen är, ja, alltså inte nu på lördag utan nästa lördag blir det. Och du behöver någonting annat att tänka på. Ja men tack. Jag får se. Och sen så, ja du vet, nu vill jag vara lite för mig själv bara. Ja, ja, jag förstår men. Ja men det är bra. Men vi hörs vart efter. Mm. Ha det bra. Funderat lite. Jag känner att det skulle vara kul att hänga med ikväll om det är okej. Ja, yes! Vad kul, Rut! Ja, vi har bokat bord till 7. Ja, ja men vad kul. Då säger vi så. Ja, det gör vi. Vi ses sen. Jag ska bara duscha och göra mig i ordning nu. Hej då! Hej då! Ska vi gå in innan jag fryser pattan av mig? Hej med er hjärtat. Hej. Ta hand om dig. Ja, det ska jag göra. Och ni också. Ja, tack. Vick upp den nu. Ja, det är det.
jag känner ju inte dig så väl, men och Iris har sagt att jag skulle prata så mycket om det, men det här med Bengt, det måste kännas, måste göra så ont. Förlåt, jag skulle... Nej, det är lugnt. Ja, tvungen att känna efter själv riktigt hur jag verkligen känner. Ja, Bengt och jag, vi var gifta i 20 år. Ja, och den sista tiden så hade vi nog känslorna svalnat faktiskt. Och ingen var väl, ville väl ta det första steget och göra slut. Men jag saknar honom verkligen, det gör jag. Men inte på det sättet. Du då, hur är det med ditt liv? Och sambo. Vi har en gemensam dotter. Och hon har två små barn. Mm. Eller nej, de är inte så små. Okay. Men det är ju barn. Ja. Mm. Nej, Bengt och jag, vi fick tyvärr aldrig några barn. Mm. Nej, Tom. Min sambo heter Tom. Mm. Och det är som alla relationer. Det är lite upp och lite ner. Mm. Om jag ska vara ärlig så är det mest ner. Mm. Okej. Okay. Nej, vinet är slut. Ska vi ta ett glas till innan vi går hem? Ja, men det är en jättebra idé. Ja. Det gör vi. Ja. Ja. Anders ringde. Han ringde och sa det att vi har fått de nya kontorsmöblerna och de behöver ha så många som möjligt för att hjälpa till och få ihop det där till imorgon. Jag har ingen lust att åka, men jag måste. Mm. Okej. Okay. Men du, kan du inte köpa lite mat till mig på vägen hem? Jo, visst. Men jag vet ju inte, jag kanske blir kvar länge. Jag vet ju inte hur fort det går att sätta ihop dem där. Men jag slår en signal när jag vet. Okej, okay, hej då. Hej då. Hejsan, Iris. Nej, men hej, broder. Hur är det med dig? Jo, det är faktiskt rätt lugnt. Ja. Låg och läste lite här. Du, förlåt att jag gick lite tidigt ifrån middagen. Var det okej sen? Nej då, det är ingen fara. Jag och Hedvig satt och kvar och pratade en liten stund när du hade gått. Men vi hade faktiskt jättetrevligt. Ja. Jag bara undrar, har du hennes telefonnummer? Så du ska dissa mig nu och börja hänga med Hedvig istället? Ja, vem vet, kanske det, kanske. Skit i lilla Iris, bara gör det. Hallå, är det Hedvig? Hej Hedvig, det är Rut ifrån middag. Hej! Ja, hej! Ja, vad kul! Vi hade så trevligt sist. Jag tänkte om vi skulle träffas och ta en fika eller något. Vad sägs om en filmkväll? Vi hyrde en film för ett tag sedan och vi har inte hunnit att se den än. Ja, visst. Det låter ju kul, men ska inte du och Tom se den då? För jag vill inte tränga mig på. Vi sitter och tittar på den där filmen som vi hyrde. Skulle inte vi titta på den? Jo, men
Du jobbar ju så mycket, så jag tänkte man vet aldrig när det blir av. Och så tänkte jag, när Rut ändå är här så kunde vi liksom titta på den. Ja, ja. Okej. Okay. Men jag köpte ju bara en pizza. Jag visste ju inte att du hade någon här. Men jag kan ju åka och köpa en till om nej, det skulle nej, vara nej, nej, behöver inte göra det. Vi kan väl dela. Vad är det för pizza? En pepperoni-pizza, om det är okej för dig, Rut. Ja, absolut. Det är jättebra. Jag måste ta det här. Ja. Nu har jag ändå pausat så du kan passa på att gå på toan också. Ja, men det är okej. Jag säger att jag jobbar över imorgon också. Mm. Okej. Hej då. Men ska du inte äta upp Rasmus? Nej. Fia, hur går det i skolan då? Det går bra. Ja. Har ni haft något speciellt? Ja, vi pratade om biologi. Jaha, ja, ja. Mm. Och vi pratade om två pappapingviner som skulle adoptera ett ägg. Jaha, ja, ja. Nu för tiden går väl allt. Det påminner mig om dig och Rut. Fia sa om dig och Rut, det var ju lite mystiskt. Unga, de har ju livlig fantasi. Ja, verkligen. Det är inte så att det kan vara sant. Vad menar du? Ja, du och Rut spenderar ju mycket tid tillsammans. Det gör väl du och Anders också? Håller du på med? Jag packar. Jaha. Och var ska du ta vägen då? Till Rut? Ja, det ska jag. Men det är väl bra för dig. Så får ju ni lite mer plats. Du och din lilla hora. Det är väl skönt att slippa kontorsbordet. Stanna här i natt hos oss. Jag vill inte gå tillbaks. Down the shore, there's a box under the sand. It's a case of catch me if you can. Make a mess of any other man, but